Hallå, hallå, är det någon där? Är det någon hemma kanske? Är det någon som håller på att bygga bo kanske? Ja. Vad fan? Glada trädgårdsvolkar har vi alltså en humla på besök. Och vad, det är ingen humla. Det är alltså ett bi eller en humla, en geting. Vad är detta? Berätta för mig, vad är det för en varelse? Jag har aldrig sett. Åh jävlar, vilken stor sten. Mm.